Ja, god dag, herr Johansson. Varsågod och sitt ner där borta. Ja, med tanke på era symptom, herr Johansson, skulle jag vilja göra en mera ingående undersökning. Därför vill jag be herr Johansson att han är vänlig och lämnar ett litet urinprov här. Ja, pinka en skvätt i muggen här. Här står